Nu pratar matte med First Vet igen. Jag kunde ju inte veta att man inte får äta handkräm. Jo, men jag trivs bäst här hemma. Ja, vi ringde till First Vet på grund av mitt lilla besvär. Jag lovar, jag mår bra. Om jag fick bestämma skulle jag aldrig lämna soffan. Inte ens för att gå mina promenader. Är vi klara här? Woohoo! First Vet, veterinärbesök i mobilen.